Bea är vaken. Jag har varit uppe och sminkat mig, lockat håret. Bea gick upp klockan 2 för att sminka sig och locka hår. Inte 2. 2.55 gick upp. Ja. 3 gick upp. 2.55, självklart inte 2. 2.55. Och alla gick tror upp att och sminkade sig och lockade håret. Alltså det är ändå gold, för jag önskar att jag hade gjort det. Ja. Men jag gick upp 03.50, 10 minuter innan taxin skulle komma. Gud vilken parfym är det du har? Jag hade den här Chloé. Oh my god, med en liten rosett, den här som jag. Jag älskar den. Gud, den här drar upp så mycket minnet med. Jag vill inte bara en korv med bröd. Gud, jag känner att jag måste ha något mer nu om jag kommer ha fullt upp och inte hinna äta lunch idag. Vi stannar här. Knäckebröd, gud jag älskar. Alltså jag ska berätta allt alldeles strax. Jag ska bara betala det här. Men nu. Alldeles strax. Det var 1 timme tills korven är klar. Ja, du försöker få varmkorv. Jag bara, det går inte att göra dem lite snabbare. Fan. Alltså tänk vad gott tycker jag 2 korv med bröd nu. Vad sa du? What did you say? Wow. Are you going to buy that one? Oh, very good. Alltså jag vill också säga att det enda jag sa där borta, jag bara, finns det klämmisar för vuxna? Jag vill bara trycka i mig en måltid, men jag orkar inte Jag vet inte om anstränga jag mig ska för måltid. Tänk så här, en mald köttperson som spagetti. Fan vad äckligt. Vet du vad jag alltid undrar? Också ljummen. Varför inte allt lika gott om man bara slänger ner i en smoothie? Typ såhär kött och potatis Och sen lite bea. på ketchup. Arlanda VIP. Där är gaten. Och här sitter vi. Tiss. Alltså det är helt förstörd. Klockan är liksom 05.18. Och med det sagt vill jag säga välkommen till en ny jävla vlogg. Vi ska alltså åka till Paris och vi ska se hur mycket det faktiskt går att göra i Paris på 24 timmar. Alltså vi ska maxa den här vloggen med allt. Vi ska maxa hotellrummet, vi ska maxa restaurangen, vi ska maxa allt som går att göra på 24 timmar. Alltså här ska vi inte missa någonting. Så med det sagt, välkommen hit. Jag tror att det här blir en riktig jävla kaosvlogg. Nu åker vi. Alltså att vem som liksom hoppar över min väska när planet stannar. Man bara, men snälla vänta på din tur. Du ska också få vara. Det är inte så att det brinner där bak och vi ska skynda oss, utan får jag snälla bara ta väskan. Herregud. En grej som är nice, jag har i alla fall hunnit sminka mig, Elin. Vi blev ju 1 timme sena när vi startade. Så jag hann sminka mig på flyget. Så att nu tänker jag att vi tar en taxi, vi hämtar väskan, tar en taxi, lämnar väskorna på hotellet och sen åker du och jag raka vägen till den första personen som vi ska besöka. Så kul. Sjukt kul. Jag ska ta åt Eiffeltornet och det där är fruktansvärt. Fan, du skulle inte tagit med det där. Prata om det här. Alltså Bea, hon säger på flyget, då säger hon så här. Åh, Eiffeltornet! Ja, så var det inte riktigt. Det var, jag såg en torn. Man bara, ja, det är en ledning bara. Men det var verkligen så, jag såg ett torn mitt i allt och bara trodde att jag såg det. Ja. Som jag gjorde en annan gång. Åh, Eiffeltornet! Och jag bara, nej. Gud man, det är Paris liksom. Då blir det en risifrutti, ja, det är ryggsäcken. Alltså risifrutti är så jävla gott. Det är faktiskt barndomsminne. Ja, vi har mycket vuxna minnen med det också. Vad vill du ha, Kalle, ha hallon? Hallonsup? Aldrig. Nej, den är jag. Jag tar ju, för mig står det mellan jordgubb eller blåbär. Är du också en sån som brukar hälla över den här grejen här i? Kan göra, ångrar mig alltid. Ja. Man gillar att ha det separerat så som barn gillar att ha det. Vi har också diskuterat killar. Jag får inte gå in på det här. Alltså Bea och Denise, alltså I love you, men det är världens sämsta singlar. Lisa, det här var så roligt. Denise och Bea typ satt och läste upp deras lista som de har. Så här och så här och så här och så här och så här. Och jag sitter där. Och så hör jag att Denise avslutar sin lista bara. Så det är egentligen inte så mycket krav. Jag bara, jag önskar er all lycka till med att hitta den här mannen. För att han finns inte. Han finns, vi måste bara hitta honom. Ja, men, nej, inte i Stockholm. Ja, vad hade vi? Vi hade lång... Kan laga mat. Alltså, kan absolut laga mat. Inte bara laga mat, han ska vara väldigt duktig på att laga mat. Utbildad, rolig. Stora axlar. Utbildad, rolig, stora axlar. Stora axlar också, eller bara breda axlar. Jätteduktig på att laga mat. Stabilt jobb. Stabilt jobb, men väldigt bra inkomst la ni också till. Nej, det gör inte jag. Nej, men det ville ni sa.
Du vill ändå ha låg inkomst då eller? Gärna. Ja. Alltså, det är ju något jag tänder på. Så. Men du sa ju passion, brinner för någonting. Att man brinner för något också. Vad var det mer för grejer ni hade? Så egentligen kortfattat, rik, skitsnygg, asbra på att laga mat, jättebra jobb, stark, inte jobba för mycket men ändå rik. Det tycker jag är ett okej krav. Ja. Man kan alltid lära sig om man inte annars. Jag har en jättebra matlagningskurs man kan gå. Jag minns i alla fall att jag hade exakt såna här listor. Alltså min var värre kan jag säga. Och jag hittade ingen. Sen började man bli lite mer mänsklig i sina listor och bara, det är okej om de inte är kockar i köket liksom. Jag gillar ju dem ändå. Det svåraste är nog att hitta en rolig kille tror jag. Ja men det är jättefint. Men så här, vem ska laga mat då tänker jag. Ja, är det så? Ja, lite. Nej. Kolla på mig Denise. Jag är jättelycklig. Trots att inte John är en Men stjärna tänk i om du köket. är undantaget. Nej. Nej. Jag tror bara så här, börjar man sätta upp den här listan för mycket. Du menar att någon måste kunna laga mat. Du kan ju laga mat i en relation. Exakt, Vi kan inte det, så vi Aha. behöver någon som faktiskt tar Då det. förstår jag 100%. Vad synd om våra barn annars. Vad synd om Sen dem. brända köttbullar typ. Ja, nej det går ju inte. Nej. Hallå snälla, kan vi berätta om ditt icke när du gick på en dejt med en kille? Alltså Denise möter upp en kille på en dejt och icken var att han kommer i ett, eller du kan ju få säga själv. Ja men gud, säger du, riktigt tajta, alltså bootcutbyxor. Och sen en liksom spetsig boot med klack. Så när han går mot mig så här klackar det. Fast jag tror inte det var så farligt. Men du kanske För att såhär, ett par raka jeans ska vara skitsnyggt. Men det var ju inte rakt, det här var ju en Det var boot. utsvängd. Ja men Tajta, jag tror att ni med överdriver klack. lite. Jag tror att de överdriver. Bea med klack. Fast Man jag kommer vill- fast vi har inte samma smak. Jag vill inte att John Nej men klackar bredvid mig. nej, fast en kille, nej. Vi Ja. får se, vi kanske hittar något av de här 24 timmarna i Paris. Vem vet? Jag vet. Om du gillar klack så. Ja, men det är ju lätt glatt, Bea. Visst. Wow. 10 minutes. Då är det en kvart. Så vi hoppas det. Ja, då är det klart. 20 kanske. Okej, vad är planen sen då? Vad är klockan? Ligger vi, hur mycket efter är vi liksom? 1,5 timme efter Och klockan är? 10:35. Men vi ska till hotellet, lämna väskor. Ni ska ta er dit. Får vi se sen. Så nu är vi på väg till flygplatsen. Vi åker och lämnar väskorna. Till hotellet. Nu ska vi åka hem. Det var jävligt Vi snabbt. ska åka till en annan flygplats och åka hem. Nu åker vi mot hotellet. Jag tror inte vi kan checka in här men lämna våra väskor. Och sen tänker jag att du och jag åker eller mot första personen. Kul. Welcome to Paris. Men gud, den här kommer vara trevlig. Oj! Love it! Alltså wow faktiskt. Gud, det här var jättefint. Elin, här ska vi ha det romantiskt du och jag. Oj, bubbelbadet. Gud! Elin, du kan titta på mig ikväll när jag bubblar om du inte sitter jag bubblar här. med mig. So all of this is for you ladies. Wow. You will have another set in the other room once it will be ready. Oh my Nej god. men gud, va? Men gud, de är obehagliga. Gud. Wow. We did our research. Oh yeah, you did. Good job. Thank you. Wow. Those are my KGB roots speaking. Wow, I'm Please, impressed. ladies, would you prefer chicken? Caesar salad? Caesar salad? I can have a Caesar salad. Do you have shrimps? No, No. I can unfortunately. have a Caesar salad with chicken. That's Beautiful. perfect. Yeah. We'll do that right And away. some mashed potatoes. Some mashed potatoes, beautiful. Mashed Vad vill potatoes ni ha? and Caesar salad. And some Diet Cokes. Absolutely, you have already Oh, perfect. in Oh, here. we're all set. One, we will bring you 3 more. We have the Chopard Cosmetics for you as amenities. We're the second hotel to have Chopard amenities in Paris. Inside of the little coffre, you will have the Dyson hair dryer. If you need extra tops for it, you let us know, we will bring them. Oh my god. Same way. Same thing for the scales if you need.
iron board. It would be on demand. You let us know, we'll bring it. Perfect. Okay? If you would like to give your clothes to be washed or ironed, you will have the paper in the little bag inside of your closet. You let us know, we'll gladly do so. Same thing for the shoes. If you would like us to polish your shoes, let us know. Oh my God. Is there anything you don't do? We do everything. Oh yeah, I know. So as I mentioned, coffee, tea and soft drinks are included for you in the mini bar. Wow. You let us know, we'll do the visit of the whole property later on whenever you have spa. a moment. Vi har en spa. We have a spa and a bar and a beautiful place where Thomas, the barman, can do champagne pairing with caviar Oh or my truffle God, vad and everything. So we'll show you everything whenever you will have a couple of minutes. Okay? Okay. Perfect. Wow. Förlåt, men vart har vi hamnat? I himmelriket. Det här har var vi ett så hamnat. trevligt rum. Jag tror att jag måste ringa till John och säga att jag kommer inte hem imorgon. Vi stannar en dag till. Det tror jag absolut att vi gör. Nej, alltså det här var så fint. Vilket vackert rum, hörni. Jag kan Ja, ha vad något nice. att det skulle komma. Nej! Oh my God, jag älskar dig! Alltså jag älskar dig. Jag tänkte bara, hur har de hittat en bild på min familj? Hon så hörde att hon sa, hon bara, det är för att jag har varit, alltså hon skojade väl, men att hon har varit i KGB, det är ju ryska. Så, Ja. alltså, Jaha! alltså Ja, gör ryska ingenting. underrättelsetjänsten typ. Elin, kolla vad som händer nu! Wow! Slöjan på mig nu, Elin. Nej men nu dör jag! Ja, jag med. Sitta liksom och slampa mig själv i badkaret och Elika sitta och jobba om hon ville det. Sa du att du ville sitta vid det där skrivbordet? Ja, Då ska inte jag störa, Elin. Då ska jag absolut inte störa. Nej, du får sitta där. Du kan få sitta där. Tänk inte på mig, jag drar för slöjan. Hon har bokat en hel lägenhet. Just incredible. But this one particularly, we call it sometimes very sweet. Det var ju synd, här borde jag och John ligga. Ja. Thank you so verkligen. much. It is a pleasure, my ladies. See you shortly. Bye. Herregud. Spännande att se hur vår lägenhet ser ut. Fullt utrustat kök. Kök. Jag är såhär, gud man kan ta så mycket bilder bara här. Ja. Jag behöver inte gå ut i Nej. Paris, nej. Nej. Jag Kom tror till att jag mig. måste boka om. Vem bor här bor Klara. Ja exakt! Det blir nog att spela in en Vem bor här faktiskt. Men alltså det här, Elin, wow! Alltså det här är så jävla nice. Nej, alltså jag har nog riktigt inte varit i en sån här extravagant liksom. Extravagant, Elin. När man inte har ord, alltså vi är inte så här fina. Nej men för liksom. att såhär, alltså ett hotellrum kan ju typ oftast inte vara så mycket mer än bara liksom ett jättelyxigt, det är fortfarande bara ett rum. Men det här är ju mer. Nej, alltså det är så fint. Alltså det här var wow. Och har du visat Dyson? Det var ju fan 10. Ja, det var Nej. ja, men alltså en grej ni missade var att hon bara, om ni vill att vi packar upp väskorna så säg det bara, men öppna gärna väskan då så att vi vet vilka vi får öppna och inte. Man bara, Ja. vi kan ju hänga upp våra egna kläder. Vet ni Du vad borde typ lyxigt. göra det. Nej men jag har ju typ inget att hänga upp i. Vi ska vara här i några timmar till, vi ska snart åka hem. Vi får Men inte göra oss för kolla hemmastadda. vad som finns. Ja, okej. Jo men Denise, du sa att det här var något känt märke, Chopin. Chopin, smyckesmärke. Jaha, Ja, franskt. jävlar. Smycken där. Nej, Nej, men okej, de har de väl, har det är också. som att det är Cartier. Ja, just det. Nu kollar Och vi. sen är Dyson. mest Den där Dyson-boxen har Bea stirrat sig blind på. Nej men, Ja. den var snål. Hon sa, vill du ha fler Munstycken, attachments? Då skickar ja. de upp det. Det är bara vilka du vill ha. Bara säg till. Alltså, fantastiskt. Det var ju bra Fantastiskt, med hörni. fan. Vet ni, alltså jag är helt mållös faktiskt. Vet ni vad, nu äter vi lite caesarsallad för sen måste vi börja åka, Elin. Vad är klockan? Jag vill redan säga 12 Ja, gör vi sena. Nu blir det caesarsallad som vi har beställt upp och sen som sagt, let's go. Nu har jag ställt fotoramen där vid sängen så jag känner mig som hemma på riktigt. Så fin också. Pratar han svenska? Pratar du svenska? Svenska. I lived like a year in Stockholm. Ah, Yeah, I had a little business like importing wine. Ja? Jag äter lite svenska. Ja, pratar lite svenska. Men svenska, not so. So it's complicated in Stockholm. Everybody speaks English. Ja. Thank you so have enough much. space. You're right. Yeah, it's perfect. Ja, skål. Welcome to the team. Det gick igång. Får inte glömma. Så här ser ditt
inte alltid ut våran kick-off. Jag har ju fixat sin egen kick-off. In the middle of the night. Fortsätt. Och sen går vi hem till dig och pratar om renovering. Du bara, Klara hittar bara på att det är inte 1,4. Hon vill bara röra om i grytan. Man bara, varför skulle jag ljuga om min renovering? Du vill ju bara tycka någonting. Du vill ju bara liksom vara så. Du är ju bara nyfiken och vill lägga i och vill veta och liksom allt det där. Men vet du vad det roliga är? Att du skrattar inte i synkarna. Jag är inte. Nej, du är fullkomligt allvarlig. Så det kommer verkligen se ut som att du hatar mig. Va? Ja. Klara. Jo, jag grät igår. Nej, absolut inte. Nej, det kanske jag inte gjorde. Nej. Men inombords. Nej men sluta, du vet ju att jag inte hatar dig. Hälsa att jag undrar Klara bor så där fint. Ja, speciellt efter den här hatstormen från din dotter. Ja. Jag står på din sida, Klara. Ja, jag med faktiskt. Jag med faktiskt. Gud, jag satt den lilla picknicken. Och du vet också du vet, jag backar dig när det kommer till dina icks. Jag poddavsnitt för att jag vill backa dig. Och så såg jag avsnitt igår och kände, nej fy fan. Nej, kände jag då. Sluta. Så fort du får chansen, så fort jag kollade bort så snackade du illa om mig i synkarna. Du vill ju på med dig om första säsongen Girls i Stockholm. Men du låg ju med mitt ex. Ja, men du säger Hanna kanske inte ska säga någonting. Jag kommer inte ihåg det, så det var någonting. Men det var ju lite kul ändå. Men det är tur att du vet om. Det är bra att det är lite drama. Men det är tur, ja, det är synd bara att det är jag som är dramaskaparen som du har skapat. Ja, fast nu har jag ju faktiskt bidragit med tillräckligt med drama till den här serien. Till svenska folket. Då kan du få ta en liten... Ja, men inte från dig när du och jag är tajta. Det var väl så ditt fel. Hallå. Klara? Okej. Gud vad mörkt det var här. Jag kan öppna lite. Nu ser man. Så. Stängen. Jaha, ja. Du, jag har viol i hela tänderna. Har du viol? Vill du ha? Gärna, för nu smakar tyvärr en chovis. Fy fan. Alltså jag vill säga en grej. Jag har typ aldrig beställt en caesarsallad just bara för att jag vet att det är ansjovis i såsen. Och när jag insåg att det var riktiga håriga ansjovisar som låg i vår sallad idag så mår jag fortfarande lite illa. Jag tror att det ska vara så, ja. Men då kände jag bara, this is why. Jag har aldrig beställt den här. Thank you. Vad bra de är. Men nu är vi på väg till första Vembor här. Och det här ska bli så kul. Alltså vet ni att det här är typ det roligaste jag vet. Att spela in Vembor här. Även i Sverige såklart. Men att faktiskt åka. För nu genuint så blir jag så här. Oh my god, hur bor man i Paris? Jag vet ju ingenting. Alltså verkligen inte. Hur är standarden? Vad kostar det? Vi ska hälsa på 2 stycken. Och vi har fastnat lite i trafik här. Men jag hoppas att det rullar på snart. Så är vi snart framme. Jag tänker att vi släpper den första. Kanske om en vecka. Och efter det tänker jag att jag kan släppa dem liksom, kanske lite senare i februari också. Så kul. Och på tal om det. Jag vet nu att jag sa i senaste Vembor här att så här, skriv till mig om ni vill att jag ska komma och besöka er. Och det är så många som har skrivit nu, vilket är så kul. Så fortsätt gärna med det, även om ni bor i Sverige. Helst i Stockholm då, för det är lite svårt ibland att åka ifrån. Men även självklart överallt skulle jag säga. Men också som sagt, om ni bor liksom i London, Amsterdam, vart ni än bor, skriv till mig. Har jag till exempel några svenskar som bor i Tokyo. Hade varit askul att få åka dit och kolla hur ni bor. Men jag är verkligen öppen för allt. Så skriv till mig igen om det är så att ni vill att jag besöker er nästa gång. Men nu åker vi till första person. 8, då måste det vara typ där. Gud, blir helt förvirrad. Jag har ju bara fått en adress liksom. Och vad taxichauffören sa att det var upp här. Men jag vill säga att det är där, eller? Jag vet inte, Elin. Jag vet inte vart det är överhuvudtaget. Hur som helst så säger jag i alla fall att vi hörs ikväll när det är dags att gå ut och äta. För nu ska vi som sagt spela in 2 Vembor här. Och vi har lite problem att hitta. Så vi hörs sen när vi är tillbaka på hotellet. Hoppa! I'm back! Jag sa att vi skulle träffas ikväll på hotellet. Men nu har vi gjort första Vembor här. Det blev så mysigt. Och nu är vi på väg till nästa. Men vi var 20 minuter tidigare. Så jag sa till Elin, jag har tänkt på pommes hela dagen. Så vi går in på det här hamburgerstället. Och vi har beställt in, jag vet inte vad vi har beställt. Lite chicken pops, mozzarella, cheese balls, pommes med ost på. Jag vet inte. Och då har vi hamnat bredvid ett bord. Bredvid 2 killar som sitter här och också verkar testa hela menyn med kameror och stativ och allting. Jag bara känner så här. Har vi hamnat på något viralt ställe nu eller vart har vi liksom hamnat? Jag vet inte. Men jättesugen är jag faktiskt. Wow. Ja, det luktar fritös, det gillar jag. Det är ett gott tecken tycker jag. Alltså, får jag bara säga en grej? Fick vi bara typ 4 chicken pops?
Alltså jag trodde det skulle vara liksom som en påse. Det var det snålaste jag har sett. Men det här ser otroligt ut. Alltså, de är typ dubbelfriterade pommes med smältost. Oj, alltså det här är exakt min type of food. Jag älskar det här. Sen, ett tips när ni har så här, då doppar ni även i ketchup. Alltså, jag ger er så mycket bra tips som ni inte får vara utan. Smältost och så även lite sötma från ketchupen. Så, tacka mig, sen säger jag bara. De är dubbelfriterade. Jättegott. Oj, oj, oj! Vad snuskigt det ser ut här på ett bord. Nej, det ser fantastiskt ut. Älskar. Du sa inte att jag inte Alltså kan ni säga förstå det. att Denise har packat med sig ett eget lakan? Den kan vi berätta. Alltså lyssna, det är alltså... Jag tyckte jag var ikonisk. Det var därför jag sa för att jag bara, ska du gå och Inte vänta? ett örgott, utan det är Nej, ett påslag. Vi bor alltså på ett lyxhotell. Lyx. Och Denise ska gå och bädda om. Nej men Klara, vet du vad jag gör? Alltså psyk. Jag lägger mig i påslaget inuti. Alltså som en kokong. sovsäck. Och så har jag liksom fötterna ut i hålet. Nej men snälla, nej men sluta! Men vadå, varför det? Men det är för att jag har fått bedbugs 3 gånger. Så jag bara tycker det är äckligt att ligga rakt på en säng. Men vänta, du har ändå fötterna ute. Ja. Var du inget täcke på dig? Nej. Jag kryper aldrig ner under täcket liksom. Nej men du måste gå i KBT. Jag tror det. Jag tror KBT är att jag bor på hotell överhuvudtaget. Aha. Hon vill inte. Nej. Ja, du vill hem liksom. Ja. Men gud, förlåt att jag tog med dig. Förlåt så hemskt. Jag är så ledsen, så ledsen. Hallå, det är så jävla lyhört. Jag hörde er när jag var där uppe. Va? När vi höll på att spela in det här. Elin. Men gud, tänk om man hade sex här då. Nej men så lyhört. Jag Så ofta jag hade hållit på så. Alltså hjälp. Det hade jag hört, kan jag säga. Från vårt badrum hörs det. Va? Va? Jag hörde er dock när ni kom ut i hallen och så. Vi hörde inte er. Nej. Ska vi börja dra oss eller? Ni får nog svepa det här. Skål och Välkommen till teamet. Denise bara, jag kommer säga upp mig så fort jag kommer tillbaka till Stockholm. Nej, vet ni vad? Fan vad trevligt. Trevligt att vi gör det här hörni. Det här borde vi göra oftare. Skål, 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 skål. Vart åker vi nästa gång? Det är ni. Det är ni en och annat. Skriv en rolig stad. Ja. 4 timmar. Toppen, säger vi så. Nu åker vi mot restaurangen. Ja, jag kan säga att vi får ju än se om vi kommer in ikväll. För att när vi börjar googla på det här så verkar det ju vara väldigt fancy. Och att man ska klänning och klackar och allting. Och jag känner bara, ja, det blev inga klänning och klackar. Så om jag inte kommer in, alltså fuck you. Nu åker vi. Då får vi se då om vi kommer in eller inte. Denise, vi skickar fram Denise. Jag har klackar, jag håller den där. Du har också klackar? Ja, så här höga. Jag går sist och jag har typ. Men gud, han har ju inte snyggare kläder än oss. Gud, alltså vi är perfekt tid. Jag är så imponerad. Ja, jag med faktiskt. Hur fan outfit? Alltså det här stället var... Wow, alltså älskar. Gud vad sexigt det var här inne. Det var så sexigt. Väldigt högt. Älskar. Gud, han vill ligga med dig Denise. Gud så trevligt. 100% att han vill. Det här är en av Paris äldsta restauranger. Aha. Så hit gick liksom såhär Jane Birkin, Princess Diana. Skitkul. Så inget ställe. Den första visste jag inte vem det var, men Diana vet jag. Det var jättebra. Du hann inte ens ha in den i munnen. Det var jättegott. Kolla, nu brinner de. Så nu är vi hemma från restaurangen och jag kan bara säga så här, vilken jävla trevlig dag. Alltså återigen, det här blev en så lång vlogg så att vi får som sagt dela upp den. Imorgon hörs vi igen kan jag bara säga. Då ska vi prata graviditet. Vi ska upptäcka Paris på bästa sätt. Vi ska återigen göra så mycket som möjligt fast imorgon är det bara 10 timmar innan vi åker hem. Idag tycker jag ändå vi har hunnit mycket. Alltså jättemycket. Otroligt mycket. Trots då att vi var 1,5 timme senare med flyget. Och ändå Alltså, var vi hela tiden lite före. exakt. Nej faktiskt. Just det, by the way, på tal om det. Glöm inte att min kod fortfarande funkar hos Swede. Och det här franserumet är sjukt. Elin, har du testat det här? Nej. Alltså Elin, oh my fucking god. Alltså jag skämtar inte med dig. Du har ju till och med påpekat hur mina fransar har vuxit. Ja. Och jag kan säga så här. Jag kan tycka att många är så här, men funkar det där? Alltså jag tänkte verkligen så. Men jag kan säga att det här franserumet är
sjukt Elin. Alltså sjukt på Jag riktigt måste nu. säga, jag har också tappat ganska mycket. Nej du måste, men du måste ge det typ 3 månader. Och så kör du varje kväll och sen bara boom kommer de. Och det är det, jag är lite dålig att hålla i det. Det måste du. Och sen kan du bara underhålla. Nu underhåller jag typ så här 2 dagar i veckan bara. Nej det är skitnice. Klara 20 i alla fall. Funkar fortfarande. Det här räknas ju då som reklam. Du får skriva reklam i hörnet. För jag jobbar ju med Sweet. Jag kan även också länka dem i beskrivningen om ni vill. Så har ni en direktlänk där. Nu tänker jag i alla fall att jag ska bädda ner mig. Jag har dragit för. Kolla på det här. Jag har tagit en dusch. Nu ska jag bara lägga mig i min lilla prinsessäng här och ha barnen i ramen bredvid. Barnen och jag och John. I natt också vill jag vara ensam. Kan jag säga. Jag vill inte ha några barn som skriker bredvid mig. Jag vill bara vara jag och Elin i den här sängen. Så med det sagt säger jag faktiskt godnatt och tack för att ni har kollat. Det här har ju varit en otrolig vlogg. Alltså vet ni, jag skrev till John och bara sånt här måste du och jag också göra oftare. Att så här, be om barnvakt i 24 timmar. Och bara så här, åka iväg på en romantisk getaway i 24 timmar. För man hinner ändå jävligt mycket. Alltså tänk så här, vi har haft en hel dag i Paris. Nu har vi jobbat hela den här dagen du och jag Elin. Men alltså om man inte hade jobbat, då har du haft en hel dag i Paris. Du får en middag, du får en lyxig hotellnatt och så får du en halv dag här imorgon innan man åker hem. Ja, men jag tänker också om vi säger att man inte har budget att åka till Paris. Ta en getaway någonstans. Nej, alltså skit i Paris. Ja, alltså åk till Skåne. Ja. På riktigt, det hade varit så mysigt när det är vår. Åk till liksom så här en ort som ligger nära där du bor. Och, Ja, alltså, ja. Det behöver inte vara svårare. Nej, men om man nu ska åka utomlands, vi sa det John och jag, att typ så här, man kanske ska åka till Amsterdam. Jag har faktiskt aldrig varit i Och Amsterdam. det går också på väldigt billiga flygresor om man liksom Exakt. kan vara lite flex. Ja, och inte åka på lov typ. Nej, precis. Åka till London. Jättetrevligt. Det ska jag i alla fall försöka unna mig. Det är kanske det här jag ska köpa i present till John när han förlorar nu. Jag får inte han titta på det här då. Han tittar aldrig på mina Det är frågor. Det kanske jag ska köpa i present Elin. Att jag och John åker iväg 24 timmar. 24 eller 48 timmar typ. Och då är det inte problem att få barnvakt när man har liksom bara, när det bara är 2 dagar. Det är bra. Nu har vi det hörni. Nu har vi det. Det ska jag ge honom. Vet du vad? Tack för att ni har kollat. Och som sagt, glöm inte koden KLARA20 hos Swede. För de har det bästa fransserumet. Men sen har de ju en massa andra produkter som ni vet att vi älskar. Men skit i det nu. Nu ska jag sova. Godnatt. Vi hörs imorgon. Alltså det vill säga nästa vlogg. Hej då!